Maya-folket begravde de döda under sina hus, och på samma sätt som egyptierna gjorde med de döda så fick liken en sorts de dödas bok som var skriven på lerkrukor. Man trodde att dessa historier skulle hjälpa de döda på deras resa genom underjorden. Maya-folket hade sina egna skönhetsideal. De formade nyfödda bebisars skallar med olika metoder för att ge dem en annorlunda form, och de knöt bollar på småbarnens näsryggar så att de förblev skelögda. På Yucatanhalvön blomstrade städer som Uxmal och Chichen Itza under flera århundraden, trots att andra kulturer också hade inflytande på Maya-civilisationen. Men från och med år 1200 tillkom allt mer sällan nya inskriptioner och byggnader. Och till slut restes inte längre några nya stelar eller byggnader alls. Och Maya-civilisationen nådde sitt slut.